looking, picking when I really get to clicking. What I'm looking for is sister to the rock and wind kissing. If you want some never just let me know. God morgon! Dag 3 här i Livigno. Klockan är snart 9 så jag ska väl ut på mitt första pass här för dagen. Det blir klassiskt. Ja, 2,5 timme beroende på hur det känns då. Lugnt så att rutinerna är nu så att vi äter frukost från 8 ungefär och sen sticker jag ut och tränar där vid 9:30 då. Lunchen är ju 12. Det är ju oftast som finast där kring 10:30 eller det är då solen kommer upp ur dalen så att det är ingen mening att vara ute för tidigt heller. Då är det som kallast också. Som nu är det minus 13 och när solen går upp så blir det ju nollan nästan så att det är ju stor skillnad faktiskt. Så det är ju härligt att få lite sol också. En fransk balkong har vi här. Så det är lite trist att vi inte kan gå ut. Men så här ser det ut från hotellrummet. Så än så länge har inte solen gått upp. Ja, där på topparna kan man se lite grann. Ja, hur känns det på höjden? Ja, dag 3. Tyngsta dagen för mig. Pulsen är jättehög. Laktaten känns som att den inte är så hög. Men ja, det känns, höjden känns. Ja, det gör det. Ja. Och fantastiskt att komma upp hit till solen. Det var lite kallt i dalen i början men ja. Nu ska vi njuta. Ja, nej, här är det ingenting att klaga på. Vi kan ju börja med första frågan. Det var den som undrar om alla kommer staka i framtiden. Och om jag kommer satsa på Vasalopp i framtiden. Om vi börjar med stakning då. Det är ju en väldigt svår fråga att gissa på om det kommer försvinna eller inte. Men jag tror nog kanske ändå att det kommer försvinna. Dels för att utvecklingen går ju framåt. Men framförallt för att det är ju bökigare än att skata. Framförallt för motionärer då. Jag köper ju inte riktigt att det går fortare alla gånger. Det kommer ju alltid vara fören och vissa banor som det kommer alltid löna sig att gå med fäste. Det är jag helt övertygad om, men de blir ju färre och färre då. Och sen ska man börja resonera att det går fortare att staka, då kan man ju lägga ner det också egentligen. Då kan man ju bara köra skate eftersom det går ju fortare än stakning. Så att, ja, det är en svår diskussion där, men jag tror ändå kanske att det kommer försvinna i framtiden då. Men då tror jag även att det kommer bli mer och mer skate. Jag tror i så fall att stakning också kommer försvinna i framtiden också. Och nej, jag kommer inte satsa på Vasaloppet efter det här. Jag kommer åka Vasaloppet men jag kommer inte satsa på det. Så att det blir bara för skojs skull då. Är du och Moa tillsammans? Nej, jag tror inte det. Sist hette hon Emily. Men jag får kolla upp det här en extra gång. Återigen en fantastisk dag. Och precis kört lite intervaller. Ganska lätta då, väldigt kontrollerat. Det är ju dag 4 bara så att vi kommer köra hårdare intervaller längre fram mot vistelsen här då.
Och jag fick faktiskt en fråga om återhämtning. Och har man kört tuffa intervaller eller race, då tycker jag att det funkar bra för mig att försöka stoppa i med någonting så snabbt som möjligt då. Innan själva riktiga måltiden. Alltså så snabbt som möjligt efter passet. Och då snabba kolhydrater, banan, juice, någon bar eller sådär då, så att man verkligen fyller på glykogendepåerna snabbt då. I med något snabbt som innehåller bra med energi helt enkelt. Och för is och vätska är ju viktigt också. Då brukar jag salta vattnet bara lite grann då, så att det blir lättare för kroppen att ta upp vätskan, så att det inte bara rinner igenom och man bara kissar ut det. Så att äta och dricka bra och rejält efter passet då, så återhämtar man sig ganska fort. Ska man ut och träna på eftermiddagen så brukar jag köra ett återhämtningspass väldigt lugnt där runt timmen kanske eller sådär, bara för att skölja ur kroppen. Ja, jag får liksom, jag känner att jag inte... Ni göttar er. Va? Får du ångesten att inte vloggar? Ja, varje gång jag ser dig så är du så jävla ambitiös, så jag glömmer bara bort hela tiden. Då är jag ändå på. Men följ min vlogg! Ja, innan följarnas vlogg i alla fall. Ja, tack. Då kanske jag börjar uppdatera om jag får fler följare. Ja. Kaffe? Ja. Kaffepaus? Ful utsikt. Vi kör en fråga igen då. Från Oskar Kardin. Om du vore en godis, vilken godis skulle du vara? Ja, jag skulle säga Segarotte kanske passar bäst in på mig. Men de är ju inte så god, så jag måste nog ändå säga gammeldags gräddkola. Namnet är ju passande på Segarotte. Sen har vi en till här. Hej Jens, jag undrar vilken är din favoritfilm? Det är svårt att säga just bara en film. Jag har väl ingen liksom favorit som är bättre än alla andra jag tycker är bra då. Men några som jag tycker är jävligt bra, det är ju Inglourious Basterds. Heat är riktigt bra, en gammal klassiker. The Big Short är bra, Good Will Hunting är bra. Ja, det finns många, men där har vi några jag tycker är riktigt bra då. En nyckel till frihet tycker jag är grym. Den är ju också rankad 1 av världen tror jag. Så att, ja, den är fin. Vilka andra idrotter följer du? Jag brukar kolla på cykel och friidrott på somrarna. Fotboll tycker jag är kul att kolla på när det är mästerskap då. Annars följer jag väl inga liksom klubblag eller sådär då. Och på vintern brukar jag titta på skidskytte, såklart längd när jag själv inte tävlar. Och vad har vi mer då? Ja, det är väl de jag kollar på mest skulle jag säga. Ja, visst händer att jag löper under vintern också. Men det är inte alls lika mycket som på sommaren då, utan det blir ju mer korta löp och joggturer liksom för att hålla igång hålla igång löpningen och lite mer som återhämtning då. Ja, jag körde ju även assaultbike här för några veckor sedan. Det hände ju inte alls lika ofta då, men jag gjorde det då för jag ville köra intervaller och det var det som funkade bäst just då. Och jag tycker assaultbiken ger mest effekt mot skate då. Kanske inte lika mycket klassiskt då, eftersom att det blir mycket lår när man kör assaultbike och det är ju lika i skate också. Här har de pista som gångvägarna så att inte folk ska gå i skidspåren. Det är ganska fränt faktiskt. Vilopulsen idag var 37. Lite högre här på höjden då, men hemma har jag kanske runt 35, men jag mäter den inte så ofta. Men runt där 35, strax under 35 när jag är hemma och lite högre här på höjden då. Sen kommer vi till den fråga som flest undrat över. Mitt mål på OS och hur jag tänker kring det då, med tanke på hur säsongen hittills har varit. Och det är klart, jag har ju inte haft en bra uppladdning alls då. Det har det ju inte varit, men jag har ju fortfarande som mål att ta medalj, framförallt på 5-milen då, som jag säger som är min största chans till att göra det på då. Man får ju liksom inte ge upp bara för att det har gått dåligt, utan jag måste ju fortsätta tro på att det är möjligt liksom. Annars skulle jag ju tappa motivationen. Jag åker ju inte dit och sänker mina förväntningar liksom, utan får jag en bra uppladdning här och det funkar liksom, då tror jag att jag kan vara stark. Jag har ju bra grundkapacitet och sådär, så att jag drömmer om medalj på 5-milen i OS då, så att det målet kvarstår. Då var den här extra Q&A-vloggen slut då, så vi syns ju på
Ja, nästa kommer jag nog lägga upp på tisdag då. Så att vi syns på tisdag. Så gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi nästa vecka. Tack för att ni har kollat. Ha det bra!